Vi följer ju tre personer den här säsongen. Kent Herstedt och Gladys som Pilar, som ju var med förra säsongen. Vi ska se hur det kommer gå den här säsongen för dem. Och En helt ny person är Karin Adelsköld. Välkommen hit. Tack! Du har redan börjat, och vi har ju talat om att du ska vara med. Mm. Och många känner ju igen dig, som har tittat på det här programmet för ungefär sex år sedan när du var väldigt modig och berättade om PMS, väldigt svåra PMS-besvär. Mm. Det var hur många som helst som hörde av sig? Ja, Jag vet, det blev en stormflod. Ja. Och det var... Ja, det är några år sedan. Det är några mm. år sedan. Och, och sen de här åren så har du axat, kan man säga. Du har jobbat jättemycket <laughs> och du har stressat ganska mycket. Så. Ja. av en massa olika anledningar. Ja. Absolut inte bara jobb, utan livet skulle jag vilja ja. säga. kom mm. väl i fatt mig lite grann. Mycket stress, mycket inre press också, mm. kanske som gjorde att jag för två och ett halvt år sedan fick en ganska allvarlig form av stresskollaps, utmattningssyndrom. Gick in i väggen, ja. som man säger. Hur Kollaps? Det låter så allvarligt. Du bara föll ihop, eller? Eh, hjärnan la av. Man skulle kunna, jag hade fått stressymptom, alltså eller utmattningssymptom under några år innan och försökt dra ner mm. på jobb. Men nu vet jag med facit i hand att jag inte gjorde det på rätt sätt. Men, Men om du skulle beskriva, vad fick du för varningstecken? Ja, det började med att jag började sova dåligt. Låg vaken på nätterna och snurrade. Jag började få ont i axlar och i rygg. Jag började få ångest, äh, känna ångest och också tycka att... Ja, men blev press, jag blev pressad och stressad, tyckte att folk var idioter. Mm. Äh, irriterad på folk irriterad, som inte festade. Irriterad, ja. Precis. Jag, började, jag hade jag fick svårt att äta äh, vissa saker. Det vi, vi gick jättelätt att äta mycket sött och så där. Mm. Äh, jag vet inte om det, ja, men det hänger ihop med stress. Jag var trött. Jag, var, jag kände mig utmattad. Men kunde du då stoppa där och, och liksom...? Ja, jag har ju varit och touchat i uh, väggen för, då var det för tio år sedan. Mm. Det var då jag började mm. med stand-up. Mm. Mm. <laughs> så att jag visste om de här symptomen lite grann och bestämde mig för att göra någonting åt det i någorlunda god tid. Så att jag drog ner på jobb och så. Men vad jag, eh, vad jag nu i efterhand ser är ju att jag istället kanske la till för mycket. saker. Mm. Så jag började med yoga, jag skaffade PT och började träna ganska hårt. Jag flyttade mm. ut på landet. Jag... Allt det där som lät skaffade bra. Hundvalp, jag skaffade hundvalp. Jag la till så mycket, så att jag sist gick in i väggen. Och då tror jag egentligen att Den inre stressen gjorde jag aldrig någonting med. Utan jag körde på och liksom mm. brände nästan ut på att inte bränna ut mig. Mm. Och då var det hjärnan som sa nu Karin, nu får nu du lägga av. Så att jag var ute och gick en dag, och plötsligt så blev... Det kändes som en blixt. Allt blev vitt, allt försvann. Och jag visste inte var jag var eller vem jag var. Jag trodde det var hjärnblödning. Vi åkte in akut. Jag hade mobilen i fickan och lyckades räkna ut hur jag skulle ringa och att jag skulle ringa till senaste numret. I princip. Och Det var min, mitt ex. Vi åkte in till akuten. Det visade sig vara stresskollapset, jag fick åka mm. till psykakuten. Och jag var så uppe i varv. Jag var så eh, stressad, helt enkelt. Att Hjärnan stängde av som en överhettad hårddisk. Och då fick du vila där? Då fick jag vila där några dagar. och sen så fick jag komma hem, och då kunde jag knappt röra mig. Min kropp hade lagt av. Huvudet hade lagt av. Jag kunde inte läsa, kunde inte skriva. Minnet var borta. Sju år var nästan helt borta. Närminnet totalt... Och hur länge sedan är det här? nu? Det är två och ett halvt år, år sen. Ja, då trodde jag ju nog aldrig att jag skulle bli frisk igen. Mm. Eh, idag sitter jag ju här och mm. kan prata. Det är en jättestor bedrift. Mm. Jag har ju en lång väg kvar att bli frisk. Mm. Jag kommer, många säger, är du tillbaka? Nej, det är jag inte. Och För jag vill inte bli tillbaka kyrk... heller. Nej. Nej. För när man träffar dig mm. så känns du som... Du är den som man kommer ihåg att du var. Ja, det är ju fint att du säger det, men det är också det som krånglar till det lite. Det mm. syns inte att man är utmattad. Mm. Det syns inte utanpå. Vi har en lista här, för vi, du tackade jag till att vara med. Mm. Och träning är ju inte bara att köra på i 180 med PT, som du gjorde och sådär. Nej. Utan det är ju, när man är utmattad, att verkligen göra små, små steg. Eh, I ålder... Mm. så Vi brukar ju titta, snarare än på vikt, så tittar vi på ålder. I passet, mm. 45 år. Mm. Och kroppens ålder var 60. Ja. Det måste ha känts... Eller det kanske du kände det som. Ja, jag kände mig nästan som 80, så på mm. ett sätt så var det ju... Eh, 60 var ju ändå bättre, men det är klart att det är sorgligt. Mm. Och sen hade du övervikt, vilket, gjorde, vilket berodde på... Du berättade förra gången att du åt jättekonstigt, hoppade över frukost. Och... I början kunde jag bara äta socker. Det socker. var så dålig. Ja. Alltså, inte rent socker, men sånt som var sött, som var, sött. Som var lättsmält. Mm. Det var liksom ja, men som en bebis som måste ha <laughs> liksom mm. söt bröstmjölk. Det var lite så. Och då handlar det mest om att överleva, så att då fick jag fick ta det som funkade. Men det är klart att det gav massa negativa mm. hälsoresultat. När man tittar på dina mål, mm. så alltså är det att bygga muskler. och då är det ett litet, litet steg i taget. Jag tror att du är en sån där som gärna vill köra på. Har jag förstått på Micke. Vi ska träffa honom alldeles strax. <laughs> och att höja, våga höja pulsen. Berätta. Du blev rädd va, när du började träna. Ja, för det är ju så. Jag har försökt läsa mycket om hur man blir frisk. Då. Det är mm. ju eh, Vad man ska göra, och en, ja, inte bara liksom i livstid och så, men framför allt... Liksom, vad kan man göra själv? Och då är ju träning det alla säger. Träning, träning. Och nu med mm. de nya böckerna mm. om hjärnan och träning och det är hjärnan jag har måste bli frisk i, så då har jag försökt verkligen mm. träna och komma igång. Och det har varit så svårt. Eller inte bara svårt, det har varit omöjligt. Mm. Och det har varit så tufft. Jag har känt mig så misslyckad och tänker, men herregud, hur svårt kan det vara att ta sig ut på en promenad och höja pulsen lite? Men varje gång jag har pulsen har kommit igång så har jag nästan fått panik. Och till och med alltså, jag brutit ihop och känt att det går inte. Jag kan inte. Mm. Och utmattning är ju jätte... Man kan säga att det är som nästan en självförtroende eller självkänslig sjukdom. Mm. Därför när man blir så dålig och förlorar allt så tänker man, gud vem är jag? Mm. Och då blev det här ytterligare. Kan jag inte ens trä? Kan jag inte, och då menar jag med träning så menar jag att jag försökte gå raska promenader. Det gick inte. Nej. Eh. Och det hängde inte ihop med din självbild naturligtvis. Nej, men... men Nej, det gjorde det inte. Och framförallt så blev det då ännu värre. Varför klarar han inte av att gå snabbt? Mm. Du, ska vi gå bort och titta på vad du har fått för råd? Ja. För att du fick ju sådär, så att du trodde att du skulle dö nästan, men ja, hjärtat drog igång när du kom in i en träningslokal. Ja. För nu tränar du hemma, va? Nu tränar jag hemma. Där det är lugnt. Och mycket har lärt mig och helt fantastiskt. Han får väl berätta det själv. Ja, för vi sig. går bort ja. <laughs> och Jag vill passa på då att säga för de som tittar att vi började hela det här programmet med att tala om ME. En oerhört svår sjukdom som Karin Alvtegen pratade om. Och det här är ibland förväxlas med utmattningssyndrom. Och då vill jag bara säga att det är precis motsatsråd råd man får där, mm. nämligen att inte överanstränga sig fysiskt alls. Men i det här fallet är det lite så också att man bara får göra väldigt, väldigt lite, va? Ja, ja men det gäller att alltså, in, göra träningen individuell egentligen. Det mm. finns generella riktlinjer och rekommendationer på, på vad man ska försöka uppnå i träningen. Men, men sen tycker jag det är jätteviktigt att man, att man tar det till individen, att träningen blir personlig. Mm. Uh, och vissa kan öka takten snabbare, andra får öka takten långsammare. Men, men att ta det till rätt nivå och också känna av dagsform. Mm. För den spelar också roll. Vissa dagar känner Karin sig pigg och glad alert. Andra dagar så känns det helt annorlunda. Mm. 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 På är kroppen. hon en sån som gärna drar igång lite grann? Nu går det här bra, nu vill jag köra. Det <laughs> ja, ja, <men> <laughs> <laughs> <här> finns ju en anledning kanske till att man <här> hamnar där man gör. Ja, <här> ja. Jo, men precis. Det, det finns ju mycket så här att prestation så här är, är bra hos Karin. Eh, och, och där får jag ju bromsa. Mm. Och, och Det är lite mitt, min roll i det här också, att hålla tillbaka, bromsa i vissa lägen och i ett annat läge kanske gasa lite. Mm. Och nu är det hemma för att du blev stressad att gå in i den där träningslokalen. Ja, Dels klarar jag inte av träningslokaler för att det är ljud som jag inte klarar av, det är för mycket folk. Allt sånt som stressar mig. Men... Framförallt då känslan av puls, att jag ska dö. Då vill jag inte dö bland folk. Så att säga. Och det var först när vi träffar. Ni ringde och sa vill jag ville vara med och träna. Och så tänkte att jag, jag kan ju inte det egentligen. Jag träffar dig. Och Du säger bara ja för det är ju inte konstigt. Det här handlar ju om att jag förväxlar pulsen med det som hände när jag var som mest dålig, när jag blev mm. sjuk. Det vill säga att det är stress. Mm. Det är samma träning. När vi tränar, så stressar vi kroppen. Eh, och Ja, stress utsöndrar vi kortisol, mm. det händer vid träning också. Men det positiva med träningen är att efter träningen så sjunker kortisolnivåerna. Mm. Och Kortisol är ett stresshormon. Så att, ja, Ju mer vi tränar egentligen då på rätt nivå så kommer kortisolnivåerna att sjunka mm. mer, och stresshormon. mer och mer. Ja, stresshormon ja. Och Det är så viktigt för alla utmattade mm. att veta om mm. att det finns en anledning till att man känner att man är en värdelös klump som inte kan röra sig, det är att kroppen egentligen säger det till oss. Mm, pulsen kommer upp, den säger ta det lugnt och det är det vi måste göra. Mm. Kan du visa vad du, vad du faktiskt klarar av och som har känts bra då för ja. dig? För du är hemma och tränar. Jag är hemma och tränar Och tränar. jag trodde att jag skulle få jättestora, tuffa övningar av dig, såklart. Ja, vi, vi har gjort träningen individuellt anpassad. Så först har vi tagit reda på... Som, som stod på det här. Ja, arket förut, då, att Karin hade problem med fötter och knän, till exempel. Det är ju någonting vi måste ta hänsyn till. Mm. Eh, och Det är väl precis det vi har gjort också. Vi har börjat med vissa fotövningar för att stärka foten. Vi har börjat med övningar för sätesmuskeln, och hitta och aktivera. Eh, vi kanske kan börja med att visa, ja, visa. just den, då, muslan Vi mm. mm. eh, kan komma ner på mattan. Och det var ju, jag trodde att all styrkeövning var liksom just stora, tuffa vikter och att man skriker. Men eh, det visar sig att det är just de här små små mus musklerna och övningarna som, mm. som jag ska göra. Nu ska jag alltså visa muslan i tv. Det tycker jag är mm. roligt. <laughs> det låter roligare än vad det är. Ja, och det, vi, det vi gör är att vi ligger ner på sida. Normalt brukar jag rekommendera att man ligger mot en vägg eh, så mm. att man stabiliserar upp hela kroppen. här. Eh, och Sen vad, vad Karin ska göra nu det är egentligen bara lyfta det övre knät där upp mm. och stänga igen. Det här kändes det lite för lätt då Karin i början. Eh. Kan det här verkligen vara träning? Ja, så gjorde det. Mm. Och så tänkte jag igen, då som har så dålig självkänsla nu. Aha, alla andra kan göra jättestora övningar, men inte jag. Men det visade sig att det här är precis perfekt för mig och för många andra att börja med jätte, jätte, små mm. övningar. Sen måste jag säga att det är jobbigt. Varför det? här är för det har också ja, det är, inte ja, det här är här nu verkligen Det här prickskjuter verkligen på sätesmuskeln. Och det är en liten övning. Och framförallt, jag brukar säga och tänka lite så här. Att vi, vi ska bygga ett hus. Vi måste lägga en stabil grund innan vi reser väggar och tak och till slut kan möblera. Kan mm. du visa någon mer övning som är just av det här slaget? Att du stabiliserar kroppen för att bygga den där grunden. Ja, vi har vi kan, vad vi också kan kolla på då, när vi ändå är nere på mattan. Karin ligger ner på rygg. Mm. Så har vi gjort en övning som kallas för dead bug. Man ligger på rygg som en död skalbagge. Mm. Eh, här placerar vi bollen mellan händer, armar och knän. Och det här ser inte ut att vara mycket Nej, för jag världen. Det. Men, det, är någon men, som gör. Det, det Karin gör här nu det är att hon, hon pressar i bollen lätt mot, mot knäna. Pressar ihop den mot knäna. Och det är automatiskt kan säga, att vi, vi spänner på bålen och jobbar som i, en, i en plankposition. Svanken ska svanken ligga så nära marken här, precis. som möjligt. Här spänner vi på bålen, får, får kontroll mm. på ländryggen. Ha, det är jobbigt. <laughs> hur många repetitioner brukar du köra? Ja, men här, här har vi jobbat. Vi började statiskt för att mm. bara hitta det. Eh, och Då jobbade vi på tid. N nu gör vi 20 repetitioner eh, när vi då börjar fälla ut benen och så där. Mm. Där Du tar ett ner, så. droppar ett ben. Ja. Här, ner. Och man behöver, har man ingen boll hemma så går det jättebra att göra bara på det här göra så. sättet mm. också. Och, det där, och så trycker man ner svanken Precis. mot golvet. Trycker ner det svanken, jobbigare. spänner på bollen. Och det här var tillräckligt kontroll. jobbigt. Gör du det här varje dag? Nej, varannan dag. Och det är lite samma sak där. Alltså, blir det en prestation så klarar jag inte av det. Nej. Så att Jag måste också hela tiden... och Jag har kommit på då små saker. att Jag gör några övningar på morgonen några på kvällen. Mm. Så att det inte blir för mycket. Blir det för mycket så går det inte. Vad klokt. Var är ja, ja, det är du tack vare mycket. Och sen är den stor sen det en stol här. En av de tuffare övningarna. Mm. Mm. Eh, ett ah, enbensutfall, mm. eller knäböj, kan man säga, med, med foten eh, mm. upphöjd. Så vi har foten uppe på en mm. stolpall, pall här. Då. Så, typ. så mm. nånting, precis. Och så ska vi bara sänka oss ner i en enbensknäböj. Då kan man säga att du har haft problem med knäna. Ja. Och, och det här fungerar? Det här fungerar. Jag har ju lyckats gå upp 20 kilo ungefär de senaste fyra, fem åren. Fem åren, kanske. Och det är klart att det har ju verkligen slitit på knän och fötter. Mm. Men du har gått ner nu en hel del också? Nu har jag gått ner. Och det är, jag har börjat äta frukost, ja, äta, sluta med godis och äta regelbundet. De här tråkiga sakerna mm. Mm, som ändå är fantastiskt, inte minst för huvudet. faktiskt. Nu låter jag som värsta... Tränaren. Du kan börja jobba med mycket sen. <laughs> Och då är, det, är det din vanliga havregrynsgröt? Som du ja, rekommenderar. havregrynsgröten ja. är väl en perfekt frukost mm. i alla lägen. Jag blandar min med hallon, för jag gillar inte gröt. Nej, men det är Väldigt bra. mycket hallon. Ja, men det är bra. <laughs> Smaksättningen är frivillig, eller vad man säger. Mm. Ah. Ja. Och så kör du mellanmål? Så kör jag mellanmål, ja. Mm. Så att nu försöker jag ställa om så att, för, för att hjärnan ska bli friskare. För att jag ska bli yngre i kroppen, framför allt ska jag bli yngre än du. Ja, visst. <laughs> Så då, jag tror att jag är, Det är 42 mål. eller 44. Det här är ja, Precis. <laughs> Ja, men det, det är jättespännande. Det finns, är det nåt mer där? Ja, som vi nu? hade ryggsäcken här. Om ja, man du... vill ha lite mer belastning. Vi började, så här började vi den här inbjämningsövningen. Ja, den är inte så enkel heller. Den, den, är, rätt tung. den ja. är tyngre än vad den ser ut. Mm. Och, ja, 20 när man då har gånger, gjort eller? den ett tag så har man min fullpackade ryggsäck här. Mm, <laughs> som man inte kan på få en, ryggen utan fram. Håller den framför där. Mm. Och det Istället. är lite det här just att vi ska kunna ta träningen till där vi är. Vi ska inte ja. behöva gå på Nej. gymmet. I det här första läget, kanske. Och sen har du regelbunden kontakt. Och vi har ja, regelbunden med mycket. För Det har ju visat sig i forskning att om man har det och får lite push så, där, så klarar man sig ja. mycket bättre. Men vad som är viktigt är ju där, de här små, små, små mm. stegen och det här tålamodet då som mm. jag inte riktigt har. Mm. Alltså, nu har jag gjort övningarna i fyra, fem veckor ja. Och nu börjar jag känna mig lite starkare. Mm. Så jag kan inte heller jämföra med hur det var förr. Nej, jag tyckte dels var jag yngre, men också tyckte att jag svarade snabbare. Mm. Nu är det de här små små mm. Nu har det tagit en månad, nu har jag joggat en minut. Det alltså Just det, det du ville köra lite hårdare, hörde jag. Du fick en minut och sen gå en minut. Är det så? Ja, fyra minuter. Rask promenad och så jogga en minut. Där men började. Hur mår du, då, Karin? Jag mår bättre. Mm. Jag tror framförallt ja Jag ska inte säga framför allt maten. <laughs> det är träningen också. Men... Det hänger ihop, absolut. det hänger ihop Men jag har börjat sova bättre. och Det har jag inte gjort för många, många år. Mm. Och jag, ja, men jag känner mig starkare. Mm. Mm. och Sen är det ju som när här, vissa dagar känner jag mig sämst. Och Svagast du... och så. Men det är ju så sjukdomen ser ut. Ja. Det är upp och ner och det är de här små, små stegen. Mm. Och då är det bra att ha någon så det man där, kan... och det är där Man får vara där, lyhörd, känna dags. Ja. Och så ja, och så att här. man kan gå ner ibland ja. i en svacka. Ja. Ja. Och komma Jag önskar fler hade pratat om det och sagt att det är speciellt att träna efter utmattning. Mm. Jag har nästan aldrig hört någonting mm. om det. Bara så här, men det är bra, träna, lycka till. Men, ja, men hur? Det är det är det och då vi måste och visa ut hur enkla grejer som mm. man kan göra hemma också så att man inte behöver gå iväg. Men du är ju med oss hela säsongen. Det ska bli ja, roligt att följa. det här är första gången i tv-tajts. Ja. Det ser stort. Superbra. <laughs> Tack för att du kom hit, Karin. Vi följer dig. Det är nog väldigt många som känner igen sig och gör det. Och mycket förstås.